Känner som man styrs med folk och jag minns idag. En helt vanlig vlogg. Jag är lite trött, klockan är 03. 03:55, det är klockan. Och, nej men ärligt. Klockan är 03:35, jag tänker inte vara trött för det. I alla fall, jag alltid ville säga att jag åker bort den här veckan. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Kommer hem på fredag klockan 4, 4:05. Switcha däremellan, du vet. Jag menar i alla fall, jag kommer vara borta då. Den hela den här veckan. Så jag tänkte, varför inte börja med nuke med alla vapen som kommer. Så kommer jag lägga upp kanske en video den här veckan. Så det blir inte många videos, men ni måste förstå mig. Jag kommer åka bort den hela veckan. Men om ni vill hjälpa mig så glöm verkligen inte att vet du det? Att kolla mina gamla videos. Det hade hjälpt mig jättemycket. Och gå in och kolla på dem. Men i alla fall, den som vann är... Nej, men det var MV3. 39 votes gick till MV3. Och 32 votes gick till MV2. Ja, men ärligt. Ärligt. Det är inget roligt. Mina val. Nu ska jag visa er en video. När man är nära, inte nära nu. Men när man inte har tagit den nu på länge. Och när man inte får den. Om man inte får nuken. Och man dör av en YouTube. Här får ni se hur det kan gå på den här nukmada vapen. Oj, fucking kill me! Hoppas verkligen att ni gillar videon, lite slavlag. Men jag vill säga att jag kommer vara lite inaktiv denna veckan. Det kommer upp kanske en till två videos. Så ja, ha det bra och så hörs vi. Hej då.